I simhallen. I simhallen. Idag är det hett. Idag är det hett. Ska vi gå till simhallen? Ska vi gå till simhallen? Har du lust att gå och simma? Har du lust att gå och simma? Har du en handduk? Har du en handduk? Har du badbyxor? Har du badbyxor? Har du en baddräkt? Har du en baddräkt? Kan du simma? Kan du simma? Kan du dyka? Kan du dyka? Kan du hoppa i vattnet? Kan du hoppa i vattnet? Var är duschen? Var är duschen? Var är omklädningshytterna? Var är omklädningshytterna? Var är simglasögonen? Var är simglasögonen? Är vattnet djupt? Är vattnet djupt? Är vattnet rent? Är vattnet rent? Är vattnet varmt? Är vattnet varmt? Jag fryser. Jag fryser. Vattnet är för kallt. Vattnet är för kallt. Jag går upp ur vattnet nu. Jag går upp ur vattnet nu.